Ofta gör vi saker som bygger på tradition istället för vad som egentligen är lämpligt för barns och ungdomars utveckling. Framförallt inte ur ett atletiskt perspektiv, med syfte att utveckla individens färdigheter som idrottare. Som förälder och ledare är det viktigt att man tänker sig för när man jobbar med ungdomar. Att de är faktiskt där för att ha roligt och för att lära sig någonting. Och att man fokuserar på glädje och stöttande för den idrottsliga verksamheten. Man ska ju också vara medveten om att barn och ungdomar utvecklas olika fort. Och att man därför måste ha tålamod och inte pressa fram världsstjärnor i alla klubbar ute i landet. Utan att vi försöker få med så många som möjligt inom vår idrott. Svensk innebandys utvecklingsmodell placerar utövaren och individen i centrum. Den utgår från den enskilde idrottaren. Vi vuxna har skapat en hel del strukturer som verkar logiska i vår värld, men som inte alls är logiska för barn och ungdomar. Och i synnerhet inte i syfte att utveckla atleter med ett livslångt intresse för idrott. Men om vi som funktionärer, ledare och föräldrar istället utgår från den enskilde idrottaren, så kommer vi att lyckas med våra barns och ungdomars idrottande. Jag tycker det är viktigt att föräldrar och ledare inom barn- och ungdomsidrott är medvetna om att alla utvecklas olika och att det tar olika tid. Man kan inte ställa fram ett par skor och tro att de passar alla. Jag ser en stor fara i en tidig specialisering. Ungdomarna tär på sin idrottande, vilket gör att man tappar sugen och väljer något annat. Istället för att det blir en närande fas istället där man frodas inom idrotten och tycker att idrotten är någonting vill jag hålla på med livet ut. Det blir idag vanligare och vanligare med tidig specialisering där man utövar en idrott året runt redan från unga år. Det leder till en ensidig träning och att barn och ungdomar tröttnar och slutar med idrott. Allt vi vet idag pekar istället på att ett brett utövande av olika idrotter är att föredra. Där utövaren senare i livet aktivt väljer en idrottsgren för specialisering. Jag själv har inte specialiserat mig särskilt tidigt. Jag har hållit på med hockey, fotboll, friidrott, handboll. Jag har testat det mesta. Men det har också gjort till att jag har kommit på vad jag vill hålla på med. Och, ja, jag har samlat verktyg i de andra idrotterna som jag kan använda i den idrott jag håller på med idag. Modellen baseras inte på gissningar utan utgår från den senaste idrottsforskningen. Det är en omfattande modell, framtagen för barns och ungdomars idrottande. Den innehåller riktlinjer framtagna av Svenska innebandyförbundet. Detta i syfte att hjälpa och stödja föreningar, ledare och föräldrar i deras engagemang för våra barn och ungdomar. Jag tycker det är viktigt att man som ledare och förälder är medveten om att alltid se till barnets bästa. Att man alltid känner medvetenhet om att alla barn utvecklas väldigt olika. Jag själv var ett sådant exempel som utvecklades väldigt, väldigt sent och haft en väldigt stigande utvecklingskurva efter det. Vi behöver förändra tankesättet hos våra ledare, funktionärer och föräldrar. De måste förstå att målsättningen med vår verksamhet är att utveckla individer som vill idrotta hela livet. För att lyckas med det så krävs det att vi bryter gamla mönster och tänker lite annorlunda. Det viktigaste är inte att få fram nästa landslagsstjärna, utan det handlar om att så många som möjligt ska få möjlighet att uppleva glädjen och gemenskapen som idrotten och innebandyn har att erbjuda, så länge som möjligt. Jag tror inte att man kan pressa barn och ungdomar till att bli världsstjärnor, utan det valet måste komma inifrån och den övertygelsen måste finnas hos varje sådan spelare. Vi alla har nu en möjlighet att göra något åt det som vi är övertygade om är rätt. Och vi vill uppmuntra dig till att lyssna in. Lyssna på vad våra barn och ungdomar vill. Att själva glädjen i ett utövande måste vara viktigare än att vinna. Lyssna på dem som har ägnat större delen av sina liv åt de här processerna. De lär oss att lära av varandra och hela tiden sätta individen i första rummet.